Wim Lindqvist heter jag. Jag är ordförande för Karlskrona Basketklubb och har varit det sedan vi startade klubben 2019. Och jag hjälper även till som domare och tränare och lite allt möjligt. Vi startade då 2019 med att vi var ett gäng ungdomar i 15-16-årsåldern. Jag och mina kompisar då, som spelade basket på fritiden. Vi spelade mycket på sommaren och vi hyrde sen nätet i skolan och spelade då för skojs skull på fredagskvällar. Sen kom vi fram till att det vore bäst om vi startade en förening, för att när vi har växt upp så har det inte funnits någon basketklubb här i stan och vi har saknat det lite under vår uppväxt. Så vi ville förändra det och skapa en klubb så att fler kunde spela basket. Då startade vi Karlskrona Basketklubb och första året så var vi 10-20 pers ungefär. Främst då ungdomar som drev föreningen med lite hjälp från våra föräldrar. Sen har vi växt otroligt mycket varje år och nu idag är vi 200 medlemmar ungefär och har 10 grupper, både för tjejer och killar. Och vi har 2 seriespelande lag då, ett lag för killar och ett lag för tjejer som har spelat seriespel. Vi har ju fått massa stöd. Vi har ju, i och med att vi var väldigt unga och vi hade väl inte så mycket föreningserfarenheter generellt, vissa hade ju det. Så vi, i början fick vi massa stöd med hur en förening kan fungera och vilka olika positioner och så vidare. Och sen även med utbildningar och allting har vi haft superstort stöd. Basketutbildningar är ju inte så jättevanliga, för det är ju inte en superstor sport ännu. Så då har vi fått stöd och liksom få till utbildningar och även generella ledarutbildningar. Och sen har vi fått hjälp med, vi har fått hit förbundet och så vidare. Och sen har vi även haft olika workshops och så vidare med, när vi pratat om hur vi ska komma vidare i föreningen för att utvecklas. För att man måste ju förändra lite arbetssättet när man växer så pass mycket som vi gör. Nu detta året så har ett av våra fokus varit att vi ska försöka utveckla vår organisation så att vi har fler arbetsgrupper och att mindre belastning ska ligga på endast ett fåtal personer. Då. Och då med hjälp av RFC så, då, så har vi kommit fram till att vi skulle ha en träff där vi samlade. Först tog vi ut ett formulär till alla klubbens medlemmar för att då göra en intresseanmälan över vilka som var intresserade av att jobba i föreningen. Sen samlades vi då på RFCs lokal och åt lite god mat och pratade igenom och kom då fram till ett bra upplägg över vilka arbetsgrupper vi kan ha i vår förening och vilka som ska jobba i vilka arbetsgrupper. Då hade vi fått bra underlag av RFC med olika mallar som vi utgick från över vad vill vi göra, vad vill vi bli bättre på och så vidare. Vi ska alltid ha ungdomar i styrelsen, vi ska alltid ha ungdomar som tränare. Och vi som är äldre ska egentligen finnas lite i bakgrunden, bara för att hjälpa till. Så det är inte så att det ska tas över av vuxna nu, utan det ska vi fortsätta, det spåret. Främst skulle jag säga att man har lärt sig kommunicera med väldigt många olika typer av människor. Och man har lärt sig samarbeta med folk som man inte vanligtvis samarbetar med. Och man, ja, vi har varit på allt ifrån ordförandemöten uppe i Jönköping med de andra basketklubbarna här i Sverige och till att ha workshops med våra träningsgrupper. Då, så att vi, ja, kommunikation och samarbete har vi verkligen tagit med oss. Alltså mycket är det typ hur man fungerar med människor. Och vi var ju ganska unga, men vi skulle fungera i en vuxnare värld. När man ska handskas med andra föreningar och slåss om halvtid och så vidare, så måste man ju, man måste agera med vuxna, och vi var ju bara 15-16 vid det här laget, så man fick ju snabbt lära sig hur man skulle prata på riktigt, eller vad man ska säga, leva i vuxenvärlden. Men jag tyckte det var superkul att få vara med i den här resan, och man har ju lärt sig jättemycket om att driva verksamhet överhuvudtaget, även förening, men företag funkar ju på samma principer liksom. Jag är en av de få tjejtränare som är med i Karlskrona Basket, och det är bra att få representera kvinnorna på det sättet. Så, ja, mycket jag har lärt mig att alltså, kanske prata mer inför folk, barn, att alltså, det hjälper så mycket med att man, alltså, det förbereder, känns att jag förbereder mig till att till framtiden kanske, att jag, ja, för, alltså, det hjälper mig allt, känns som. Nej, men jag tycker det har varit en väldigt rolig resa och jag ser fram emot att fortsätta driva Karlskrona Basketklubb. Jag hoppas verkligen att vi kommer kunna utveckla basketen och att, ja, vi blir större och större för varje år helt enkelt och behåller den kvaliteten. Och vårt DNA har ju ända sedan start varit att det ska vara ungdomar som driver klubben, så att det vill jag att det ska fortsätta vara huvudfokuset. Att ja, det är ungdomar med i styrelsen, det är ungdomar som tränar, det är ungdomar som är tränare, domare, ja, allting egentligen.
Nej, jag tycker alla som... Ser man inte att behovet fylls av den idrotten man vill hålla på med, så tycker jag att alla ska ta och starta en förening, för det är skitkul.